Hej och hjärtligt välkommen att fira andakt. Jag ringade klockorna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jag tänder ett ljus. Jag är här och sitter där bredvid mig. Jag är här och sitter där bredvid mig. Du säger ingenting, men dina ögon visar att du lyssnar. Jag är här, du sitter där bredvid mig. Här du sitter där bredvid mig. Du säger ingenting, men dina ögon visar att du lyssnar. Öppna dina knutna händer. Öppna dina knutna händer. Först då kan du ta emot. Öppna dina slutna ögon. Först då kan du se. Öppna också hela hjärtat, ta emot vad Gud vill ge. Våga leva livet öppet, våga leva det. Öppna mina knutna händer, så att jag kan ta emot. Öppna mina slutna ögon, så att jag kan se. Öppna också hela hjärtat, så att jag kan ta emot. Livet som du anförtror mig, nu och varje dag. Amen. Jag läser evangeliet ur Johannes evangeliets 21 kapitel. Den berättar om hur den uppståndne Jesus möter lärjungarna vid Tiberias sjön. Jesus visade sig igen för lärjungarna. Det var vid Tiberias sjön. Petrus, Thomas, Nathanael, bröderna Jakob och Johannes och två andra lärjungar var vid sjön. Petrus sa: jag ger mig ut och fiskar. De andra sa: vi följer med. De steg i båten, men den natten fick de ingen fisk. På morgonen stod Jesus på stranden.
Lärjungarna förstod först inte att det var han. Jesus frågade, har ni ingen fisk? De sa, nej. Jesus sa, kasta ut nätet på högra sidan om båten, så får ni. Och det fastnade så mycket fisk att lärjungarna inte orkade dra in nätet. Den lärjunge som Jesus älskade sa till Petrus, det är Herren. Då hoppade Petrus i vattnet. De andra lärjungarna kom efter i båten med fiskenätet på släp. De var inte långt till land. Då de kom i land fick de se fisk som låg på en glödhög och bröd. Jesus sa, hämta några av fiskarna som ni fick. Petrus drog i land nätet. Det var 153 fiskar. Jesus sa, kom och ät. Ingen vågade fråga vem han var, men de förstod att det var Herren. Jesus gav dem av brödet och fisken. Vi läser en enkel trosbekännelse. Jag tror på Gud, Fadern. Jag tror på Jesus Kristus. Jag tror på den heliga Anden. Vårdat sol i morgonglöd gick Jesus fram och natt och död till liv förutan like. Därför så länge världen står efter vinter kommer vår också i andens rike. Som fåglars kör i lund och mark besjunger våren blid och stark, och livets alla under vi må besjunga med varann hans liv som döden övervann i påskens morgonstunder. Snart alla ängar står i skrud och skogen kläder sig som brud. När livets krafter blommar så kommer vår i Jesu namn i folkens liv, i kyrkans famn till alla själars fromma. Nu ber vi så som Jesus har lärt oss. Fader vår som är i himmelen. Helgat vare ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet.
ingen vara än Guds lilla barnaskara. Stjärna nej på himla fästet, fågel nej i tända nästet. Herren sina trogna vårdar ut i Sion. Förbarmar, bär dem upp på faders armar. Ingen nöd och ingen lycka skall åt ur hans hand dem rycka. Han var vän vänner, sina barns bekymmer känner. Gläd dig då, då lilla skara, Jakobs Gud skall dig bevara. Han tar och vad han giver, samme fader han dock driver. Och hans mål är blott det ena, barnets sanna väl alena. Vi ber om Guds välsignelse. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga andens namn. Amen. Amen. Det var vår andakt, en andakt med vår tecken. Hej då, vi ses.